Ja men hej, vem är det jag har framför mig? Thomas Granström heter jag. Du har någon maskinfirma? Jajamän, Grundfors skogsmaskiner. Och vi är här ute i stora skogarna, här har blivit ett litet missöde. Jajamän. Kan du berätta lite grann om vad som har hänt här i bakgrunden? Ja, vi ska ju bygga en vinterbilväg och för Sveaskogs räkning. Och när vi skulle göra det här jobbet då, så har det gått igenom en grävmaskin igenom den här myrvägen som har sjunkit. Så nu håller vi då på och förbereder bärgningsarbete för att kunna bärga den här maskin som ligger nere. Ja, jag hör ju något knattrande i bakgrunden. Är det någon vattenpump eller? Jajamän, vi har ju nu då dragit ut långt virke och gjort en kabelbro. Som vi håller på då förstärker upp med is. Så vi spolar is runt det här virket så att vi ska få ett istäcke som är en dryg meter tjockt. Som armeras då med långa stockar. Så att det ska hålla för bärgningsfordonen att stå när vi ska lyfta upp maskin. Och vi har en 10-12 grader kallt idag. Är det bra väder? Det är perfekt väder för det här. Helt är det inte idealiskt. Bättre med 30 grader? Nej, det är inte bra om det blir för kallt, för då fryser bara en hinna på isen och så rinner vattnet bort under och då blir det luft emellan. Så vi vill ha, det här är perfekt väder för att isa upp, för nu fryser det eftersom vattnet kommer upp. När vi spolar på så fryser det och bygger is som blir stark då. Ja. Och ni vill inte ha snö eller? Absolut inte snö. Det måste vara blottlagt hela tiden. För om vi får snö på det här då isoleras snön och så kommer det att tina underifrån. Men då får vi tro att det kanske blir ett lyft om ett par veckor eller? Ja, det hoppas vi på i alla fall. Ja. Mm.
till. Jag tycker att det har gått otroligt bra faktiskt, efter omständigheterna. Ingen har kommit till skada annat än att blöta maskiner och det är huvudsaken. Ja, men grattis på vad jag säger att ni har fått det upp. Tack så mycket.